God morgon hörni, det är fredag och jag tänkte jag skulle köra en sån liten weekend-vlogg den här helgen. Och varför inte börja denna fantastiska fredagmorgon? Snöar det ute? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? She is ready! The smells of the forest. Stilen. PT, Karin, har kommit fram till att jag ska gå så här raska promenader med Leia. Nu är vi i skogen så då tar vi det lite lugnt för att Leia måste få sniffa på skogen lite grann. Men det hon har kommit på är att Leia går ju ganska fort. Och poängen är då att jag ska gå lika fort som Leia så att kopplet inte slakar. Ni ser nu, eller så att kopplet slakar. Som ni ser nu är det ganska spänt. Och då ska jag gå så fort att kopplet inte är spänt. Det är skitfort! Så det är dagens träningspass. Look at that thing behind me. So. Jag beställde lite grejer från Ellos för ett tag sedan. Men de här byxorna var för små. Så att jag beställde ett större variant. Och nu har den kommit. Så ska vi kika på den. I got myself some pants. Fina va? Nu återstår bara att se om de passar. Och det gör de! Ganska perfekt dessutom. Spänningsnivån på den här lunchen. Så fokus. Titta! Måste jag spara till söndag, undrar jag då. Alltså, ni som vill veta hur verkligheten hos en bloggare ser ut. You have been warned. Alltså, det är så mycket grejer här att jag typ inte har plats att göra min macka. To Portsmouth to talk to a lovely woman named Virginia for a radio show that will come out soon in front of a lot of lovely humans. And this is how things... This is how you wear your sweater if your arms are cold, yes. But your rest of your upper body is not. Yeah, I have like two climate zones in my body. It's very weird. Locked for real or I'm just like... I think it's locked for real. Smart enough. You can never ever get inside that. It's a really, yeah, really tricky lock. Yeah, my sister used to break into mine, so... That's like a... I wish I had this one when I was sitting here, because this one is not easy. Cats. I like this one. And this one. The one with the glasses. No coffee, no working. Kommer till Lin härifrån med en lampa. It's her fault. It's your fault. Oh, look, marble. Because we've never seen marble before. Yeah, but... Do you need it? Do you need it? I do, but it's heavy. It's super, super it's heavy. Actual marble? It is, yeah. Is it heavy? Oh, it's wow. Like if you drop it on someone's foot, it's gonna be broken. You're really good in the kitchen. That's... I hear. I'm good at saying this kitchen thing looks pretty. Well, that's pretty much... I would have in my kitchen. That's pretty much what I do too. This is like Insta-quotes threw up on your wall. This was cute. You are my new favorite feeling. Det är fredag kväll. Klockan är nästan sex. Jag har precis kommit hem. Och...
Ja, nu är det helg helt enkelt. Och vad betyder det? Jo, slut med jeanstramset. På med mysbyxor. Ska vi busa? Va? Busa? Kom och ta med det. Kom och ta med det. Alltså vissa kvällspromenader är bara trögare än andra. Usch, idag vill jag bara ligga kvar i soffan. Inte vara ute i det här kylan och blät. Jag känner mig lite tyvärr denna afton. Lite ensam. Ja. I kväll känner jag mig lite ensam. Den känslan kommer inte jätteofta. Jag brukar vara ganska duktig på ensam. Men idag var jag... lite liten och lite ensam. Ja, kan vi kontemplera en stund? Det kommer ju inte göra någon skillnad. Oh, nu lät jag bitter också. Bitter och ensam. Jag har inte PMS. Jag har ingenting att skylla på. Ah, ja. Det går väl över tills imorgon, hoppas jag. God morgon, lördag. Jag har gjort a big no-no. Jag somnade på soffan. In my makeup. Och nu kan jag inte se någonting. Aj. Vet, vissa dagar så det här med frukost. Jag är ett stort frukostfan egentligen. Men vissa dagar så bara idsänkt. Och då gör man så här. Blup, blup. Oj! Oj, oj. Om typ en timme ska jag åka in till stan. Och köra moppe eller köra bil eller liknande. Nu är det 24 så är det helt borta. Det är lite research. Att adoptera ungar om man måste vara 25 eller något. Inte ens det. Så nu när jag fyller 24, det har alltid varit en så konstigt. Man får inte adoptera ungar. Det är tydligen ett problem. Lilla Axel har bilden av hur Axel 24 kommer vara och se ut. Nu är på vägen till stan. Jag ska träffa Axel. Självklart är Hässingen. Och jag tänker skylla allt det här på Axel för jag fastnade på hans kanal. Story of my life. Hallå, är det vlogg? Nu är det vlogg. Hej vlogg. Det här är en helgvlogg. Det här är en helgvlogg. I Stockholm, vi rör oss mot Splay. Du ser, han bara, I'm just gonna be the boss of this. Ja, som ett YouTube-nätverk. Och jag och Linda har ätit lite sushi. Det har ja, varit det var gott. Och lite stressigt, för att vi har typ en och en halv timme en på en och en halv timme på oss och spela in till YouTube. Två dokumentationsvloggar, till exempel som denna. Ett YouTube-avsnitt till min kanal och en podd. Ja, och jag tänkte också filma när vi poddar. Det går jättebra. Ja, vad bra. Jag gillar att bli filmad som du märker. Så, det här är Linda. Hej! Vi hej, internet. Vloggar även på hennes kanal. Jag kommer länka den i beskrivningen där nere. Jag ringer. Vi kommer alltså inte in på Splay-kontoret. Vi är utlåsta. Testa att ringa henne på. Nu är hon aktiv. Där är de två. Woho! Nu! Titta vad glad den är. Åh, såja! Och det är min bästa. Hur känns det? Känns bra. Jag gillar det att det är lite så här dokumentärt, lite Vice News. Att du håller kameran nere och inte uppe. Enligt Uppdrag gransknings undersökning källor så kommer inte Axel Palm in på Splay. Frågan är om han ens är partner. Titta! Bra, bra, tack.
Hej! Hej, Linda! Trevligt! Välkommen in i ett halvt färdigt mellokväll. Oh. Tycker du? Ja. Där är du någonstans? Här någonstans, minns jag. In this general area. Ja. Där! Var är det? Ja, där är det. Jag har valet av bilder. Jag var på en flygplats. Alltså det jag är mest lycklig över här, det är det dämpade ljudet. Ja. Jag bara, poddljud! Jag känner att jag kommer nog aldrig kunna vinna en sån här guldtub triangelsak. Så att jag bara tar med mig en hem. Jag håller på att stäba mig själv med den också. Nu ska vi spela in här. It's all set up and done. Men jag har kört en liten sån behind the scenes setup typ. Så det blir jättebra. Vi spelar in en podd. Din energi är lite annorlunda från min. Det är en podd. Det är en kamera. Det är en podd. Det är en kamera. Förvirringen av att det blir en vloggpodd. Poddvlogg. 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 Vloggpodd. Det är ingen som vet. En plugg. Den första ploggen. Det är ju asbra namn. Första ploggen. Ja. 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 Döpt det till plogg. Jag bara, nu tar vi ensamrätt på det. Det är genialt. Branda den. Trademark. Sätt ett trademark plogg. Sätt ett TM här uppe. Trademark plogg. Okej. Första gången man ska övningsköra. Påminner väldigt mycket om det. Det är väldigt bra. Men känn dragläget. Vi har nu filmat färdigt och Axel har stressat tillbaka till Uppsala och jag är nu på HTL och ska möta med en kompis och bara hänga lite för det är ju ändå lördag och då får man ju bubbla redan klockan 3, tänker jag. Eller hur? Film har vi? Ja. Okej. Är du nöjd? Jag går till vår piano. Säger dansen. Okej. Jag håller på att skriva en grattishälsning till min kompis som fyller 30. Här är en annan kompis som ska skriva det på ett kort. Och personifierar är ett väldigt svårt ord. Med ett bra ord att använda en 30-årsfest. Kort. Ja. Alltså jag blir alltid så jäkla sugen. Gå och kolla på jazz när jag går förbi här. Färsing. Jag vill inte gå på. I know. Jazz. Det är högst oklart. Och så frostar vi. Kom igen. Happy birthday. Because it's all about love. Tryck. Mamma. Jag har fått pasta. Och du har redan hunnit dokumentera den. Ja. Well done. Look at this goodness. And look at this goodness. Kvällens tips levereras i samarbete med Vapiano och Better Bloggers. Och Dogs Being Basic. Alltså det bästa kontot som har hänt Instagram ever. Det här är så mycket jag. Det har blivit dags för en mini-intervju. 3 djupa frågor så här en lördagkväll. Efter tre glas bubbel. Vi ska säga att klockan är också 20:20. Du får ta med dig en person till en öde ö. Men vem skulle det vara? Hen måste vara en man och hen måste vara över 50. Vem tar du med dig? Jag tänkte säga du, det gick ju väldigt. Rebecka ska alltså lätt för den här frågan. Men gud, jag försöker komma på en het äldre man. Kom igen! Sean Connery. Yes, okej. Okay. Du har blivit bjuden på middag till Barack Obama. Och du får sätta menyn för kvällen, en trerätters middag. Du får önska. Vilka trerätter kör du? Jag vet att jag är skitdålig på mat.
Du får gästa en serie eller film för en dag och det blir din verklighet. Mm. Vilken film eller serie och vilken person väljer du? Vilken person? Ja, du måste också liksom ta en roll. Alltså, du måste ta en roll i den här filmen eller serien. For one day and that will be your reality. Alltså, jag har alltid velat vara Carrie i Sex and the City. Så att jag försöker inte tänka på alla miserabla grejer hon utsätts för och säger Carrie i Sex and the City. Och där är den djupa intervjun med Linda Hörnfeldt avslutad för denna lördag kväll. Over and out. Nu är vi tydligen och solglasögonkoppar. Jag hittade ett par. Skät, snygga. Vad tror du? I love it. Kulturtant deluxe. Nähä? Nej! Kulturtant? Jag är ju avspann på 80-talist flower power. Jag tror att kärleken har spytt där inne. Vad står du inför för utmaning sen? Mina strumpor är sönder och jag ska på besök så jag köpte nya för jag hann inte hem via. Så nu måste jag byta mina strumpor här. På centralen. Ta in det här. Alltså kom igen! Den håller på att bli vit igen. For the record vill jag säga att jag tippade finalisterna rätt i Mellon. Men alltså, snö! Äntligen igen! I've missed it. Okej, fel håll. Minns ni förra klippet? Det var cirka 2 minuter sedan. Då var det lite så här snällt singlande, snöande. Alltså, nu fräker den ner. Glad alla hjärtans dag, hörni. Jag och Leia ut och promenerar i det vita riket. Äntligen så är det lite vitt igen. Om en timme så kommer Sanna och Rebecca och ska äta våfflor hos mig. Eller de tar med sig allting som vi ska äta också, för jag har inget våffeljärn. Eller typ någonting att offla med. Och innan dess så ska jag hinna dammsuga och diska och göra mig själv typ representabel. Så vi måste nog bege oss hem nu. Söndag med mina kära vänner, men nu tänkte jag sätta mig och klippa det här så att ni kan få se det någon gång. Tack för att ni hängt med i helgen. Ha en fin vecka. Hejdå!